det man vill göra är att göra en klassiker för någon. Det har jag alltid sagt sedan vi började. Det är kul om man kan göra en ett plagg som känns som en klassiker för en person. Att i min garderob så är det här någonting jag tar fram ofta. För att den stärker min identitet eller vad jag vill vara eller säga eller vad det är. För mig är research-delen en metod för att kreera. Och det är det mest intressanta. Jag är oftast jättebesviken när jag ser plaggen i slutändan eller luxen och så. Tycker det oftast ser ut som skit faktiskt. Man har någon jättestor dröm om någonting man ska göra, man ska förändra världen. Nu för tiden gör man ju det liksom varenda halvår eller 4 gånger per år eller 6 gånger vissa. Så det är liksom, det har väl liksom blivit lite annorlunda kanske sen när man började. Men just det där med att liksom, den researchen är liksom en metod för mig att skapa någonting som jag inte gjorde, som är lite annorlunda än det jag gjorde förra gången. För jag tror ju att man gör ganska mycket samma sak hela tiden. Fast man liksom flyttar runt lite grann. Jag jobbar jättemycket med min bakgrund som människa. Det går ju så pass fort också. Man måste någonstans jobba med sina egna referenser. Man kan liksom inte springa och hoppas att de ska trilla ner på en.